Sådär, har jag talet en sjättedel och ska göra ett tal som är hälften så stort så kan jag multiplicera nämnaren med 2, så Det är en tolftedel. Och Visa det här matematiskt. Så, där så tar vi och delar det här talet med 2 Två, två det är samma som två endelar. Och det här då är en sjättedel. sen ska jag multiplicera med inversen av det här talet. Alltså en halv. Jag byter plats på teller och nämnare. 1 gånger 1 är 1. 6 gånger 2 det är 12.